Bingolotto presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag. Och Solresor. Välkommen till ännu ett Bingolotto-program. Idag gästas vi av Helena Bergström, Weeping Willows och Redlex. Hej på er allihopa, kära publik, underbara människor. Så mycket kärlek. Och hej på er alla ni där hemma också, gunstigjunkrar och bingonymfer mellan 1 och 99. Välkomna till Sveriges viktigaste program. Faktum är att vi är det enda som behövs. Därmed inte sagt att alla andra program är helt onödiga, men nästan. Vi har en vinstkavalkad som skulle få Evert Taube att gråta blod. Vi har en resa till Argentina som heter Duga. Det och mycket, mycket mer i dagens program. Men vi ska kickstarta showen idag med att låta ut 50 stycken solresor. Kolla på era lotter. Har ni rätt lottnummer, oavsett serie, så har ni vunnit solresor. Ni får åka var ni vill i hela världen. 25 089, 56 821 eller 35 356. Då är man en av de lyckliga 50 som får ta 5 000 kronor och resa vad man vill i världen. Nu ska vi ägna oss åt ett av de trendigaste spelen just nu. Nämligen bingo! Ettans bingo! En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger 500 kronor. Hörnbingo uppe, hörnbingo nere. Då får ni en ny bingolott. Hörnbingo i mittbrickan. Två nya Sverigelott. Då får ni skrapa fram miljonerna. Lycka till nu hemma i tv-sofforna. Så här ser en duttpenna ut. Gustav 46 är första siffran. Gustav 47, 47. Bertil 14, 14. Bertil 8, enkel 8. Gustav 48, 48. Där har vi den. Oj, Olof 64, 64. Där har Åke Lidén, statens kontrollant för dagen. Och här följer vi säkerhetsrutinerna. Det borde vdn, den förra vdn för Forsmark, också ha gjort. Han har alltid vinstlott, Åke Lidén. Därför han ser så glad ut. Olof 62, 62. Gustav 57, 57. Olof 66, 66. Gustav 58, 58. Och här ser ni bilder från norra Sverige, norra Norge och norra Finland. Ivar 21, 21. Midnattssolens land. Dit ska vi föra er i afton. Ivar 19, 19. Man kan MMSa också om man sitter med mobiltelefonen och inte har något annat för sig när man spelar bingolotto. Så 72, 105, skriv bingo, ditt namn och ort, så visar vi upp bilden i tv på dig. Niklas 34, 34. Brukar komma in en herrans massa bilder faktiskt. Bertil 12, 1-2. Här ser ni Charles från Kumla. Anstalten ser ut som.
Gustav 51, 5-1. Fritte och Vesslan i Hammenhög och MMS-at också. 51, 5-1. Ivar 30, 3-0. Och har man så mycket tur så att man får bingo idag så kan man fortsätta på den turraketen och ringa 099-575-75 och vinna någon av våra hemliga lådor. Gustav 60, 6-0. Vi har ju till exempel jackpotten som ligger på 130 000 nu. Niklas 37, 37 som kan bli din om du får bingo och ringer in. Niklas 35, 35. 099-575-75 alltså. Olof 75, 75. Och här ser ni jackpot-ungdomarna när de håller på och tränar fotboll. Gustav 56, 5-6, Hammenhögs Vagnhärads SK är det ju naturligtvis. Olof 68, 6-8. Hammenhög, det var ju Vesslan som var där. Niklas 36, 3-6. Där hade vi en bingo i salongen i alla fall, vad skönt. Och där var det bingo för oss alla andra också. På med duttpennekorken vet jag. Det enda man får korka upp på söndagar, det vet ni redan. 099 575 75 om ni har fått bingo. Tack för bingomusiken, du och Droge Karlsson. Och fortsätt applådera för Sanna Nyström också, lådgäst för dagen. Du är den första lådgäst jag har haft som har haft nitbälte här. Det är inte så vanligt faktiskt bland lådgäster. Hur är läget? Det är bra. Precis när du ringde in och hade lådtjänster då, förra veckan, då var du sjuk och krasslig. Ja. Och så hade du köpt en lott som farsan din köpte, va? Mm. Men du vann på den lotten. Ja, det var jag. Om du vinner färgfemman här nu och får 1 miljon och sådär, hur löser du det då? Får du den då eller delar du med farsan? Jag vet inte. Vad tror du själv då? Jag vill ha den. Fast min pappa kommer säkert ta halva. Tror du det? Ja. Han är ju här. Han kommer säkert att ta halva, tror du det? Kommer du göra det eller? Vi får se. Vi får se. Ja. Kanske. Det beror på hur mycket hon vinner. Ja. Ja, hur mycket ska hon vinna för att få allting själv då? Ja, vi har inte funderat så mycket. Nej. Vi får väl testa först. Bara. Vi får se hur mycket du vinner först. Sanna, vad står på handen? Det är några kompisar jag skrivit upp. Simon, Anna och Karro. Hjärta? Ja. Coolt. Vad vill du ha för siffra? Siffra 7, tack. Nummer 7? Mm. Ska vi ta och kolla på den på en gång? Känns det pirrigt? Ja, lite. Det ska det göra. Vi kollar på 7. Du har vunnit en massagefotölj, kära du. Det här är faktiskt, man kan skratta och sådär, men det här är en av de skönaste vinsterna som vi har i det här programmet. Det kommer att knåda dig till nivå. När du kommer hem efter jobbigt matteprov eller någonting sånt där, då kan du lägga dig i den här. Eller när du har pluggat och ska smälta i dina kunskaper, så kommer den här att knåda in kunskaperna i kroppen. Du kommer aldrig ha problem med ryggen om du börjar med den här redan nu. Väldigt bra. Får du plats med den i flickrummet eller? Va? Får du plats med den här i flickrummet eller? Ja, jag tror det. Det är jättebra. Grattis! Tack så jättemycket. Grattis, Sanna. Hallå, har vi någon med oss på telefon? Ja, det här är Gunnar Olsson från Saleby utanför Lidköping. Tjena, Gurkan. Hej, hej. Hur är läget? Jo, det är bara bra. Ja. Vad har du gjort i helgen? Ja, promenerat lite grann, fast vädret inte har varit så roligt. Så, ja, ungefär. Finns inget dåligt väder, finns bara, vad är det man brukar säga? Dåliga kläder. Bra, bra. Du Gunnar, vad vill du ha för låda? Jag provar med nummer 3. Nummer 3. Kolla på Melodifestivalen igår då? Jo, det vill man inte missa. Nej, vad tyckte du? Var det rätt låtar som vann? I stort sett. I stort sett? Ja. Men vad var det som diffade? Ja, Magnus där. Karlsson kunde väl fått en chans. Men Magnus Karlsson är här idag.
Ja, så gör man då, så det var ju bra. Fast det är en annan Magnus Karlsson. Ja, han som sjunger i Weeping Willows. Ja, det stämmer. Ja. Man får aldrig förväxla de där två, fast när man säger det bara så är det lätt att göra, eller hur? Ja, det är riktigt. Du, nu kollar vi på trean, Gurkan. Ja, tack. Sverige-Lotten-spelet ska vi spela, du och jag. Det där, det där. Med lite matjord i fickan kan du vinna 250 000 kronor nu. Brukar du köpa Sverige-Lotten annars, eller? Ibland. Ja. Det är en bra lott. Jo då. 25 spänn som man kan bli riktigt, riktigt rik på. Det stämmer bra. Det, och vinner man inte så går pengarna direkt i föreningslivet. Precis som bingolott och allting sånt. Det är samma folkspel. Du, Gunnar. Säg ett nummer mellan 1 och 25 så ska jag ta fram den lotten vi ska spela på. Tar nummer 21. 21. Var det ett svårt val? Ja, man har ju flera turnummer. Ja. Men 21 är det många som har, du. Ja, det är väl det. Vi får se hur det funkar för dig. Titta, ser bra ut från början. 250 lopper. Se där. 75 000. 20 000. 2 på 20 nu, Gunnar. Se där, ja. 2 på 250. Vad gör du annars, du? Jag är försäljare. Vad säljer du då? Annonser. Ja, okej. Okay. Ska se om du kan gå in och säga upp till chefen imorgon då, kanske? Nej, det tror jag inte. 2 på 15 000 också. Vi ska ha en till 250, tycker jag. 20 000 blev det, Gunnar. Oj då, det var trevligt. Tackar så mycket. Vad var det för... Jag får nog jobba ett tag till. Ja, precis. Men du, vad var det för katt som jag har i bakgrunden där? Ja, det är min sambo. Hon har hjälpt till här och rätta lotterna. Jag förstår, jag förstår. Du får väl bjuda ut henne då? Ja, just det. Jo, vi har förlåningsdag idag så det passar perfekt. Men grattis, vet jag! Ja, tackar, du, tackar. Då slänger vi på en bingo t-shirt också. Oj då, ja det är bra. Då behöver det vara flera X på den. Ja, men, XL. Ja. Är ni stora båda två eller? Nej, bara jag. Bara du? Okej, okay. Ja. Ja, men då tar vi en stor och en medium då. Ja, tack. Eller jag tror att de kommer bara i en storlek. Och så får ni samma färg också så ni kan gå båda två med bingo t-shirt. Ja, det var perfekt. Hej, svejs! Tack så då. Hej. Fint, hej, hej. Hallå! Hallå! Tjena, vad heter du? Björn Göte. Tjena, Björn. Var ringer du ifrån? Rosa. Hur är läget där just nu? Ja, det är kanon. Är det bra? Jajamensan. Du, vi har en förening nästan. Vagnhärad är ju här idag. Ja, jag vet. Ja, de applåderar åt dig här. Ja, det är bra det. Ja. Du, 1, 2, 4, 5, 6, 8 och 9 har jag till dig, Björn. Ta nummer 9. Nej, ta nummer 9. Ska vi kolla på den? Ja. Då gör vi det. Titta. Björn, du och den som du helst tillbringar en veckas semester med ska få åka till Malta. Bo i dubbelrum med havsutsikt. Massvis att göra finns det på den här medelhavspärlan faktiskt. Huvudstaden Valletta, jättefint. Du har en grannö, Gos och massa små fiskebyar där du kan åka in och käka smarriga middagar. Ja, det är kanon. Visst är det bra, va? Ja, kanoner. Sådana semester som man bara behöver. Ja, just. Och den bara kommer rätt in i din brevlåda. Ja, det är perfekt. Herregud. Det lönar sig att köpa bingolotter ibland nu. Ja, det gör ju det. Björn, slit resan med hälsan. Ja, tackar. Hej, svejs. Hej, hej. Ettans kontantlåda då, 15 000 kronor. Det är någon som har ringt in hit, precis som alla andra. Kommer inte in bland de här stora högvinsterna, men 15 000 kronor rätt in i fickan till Yvonne Augustsson i Nybro. Grattis, Yvonne. Här är en annan grej vi har i bingolotto här. Det finns alltid en extra chans att vinna och det här är extra chansen. Om man inte vinner, va, har en nitlott hemma. Då behöver man inte bli så arg, för då kan man skicka in den hit till extra chansen. Och blir man då dragen i den här turnan, då kan man antingen vinna 1000 kronor, som ni ser några har gjort i bild som susar förbi här under. Eller så blir man uppringd i direktsändning av en programledare som står med en blå telefon i örat. Den här är bra. 328. Är det Lissi? Ja. Tjena Lissi, det är Rickard Olsson här i Bingolotto. Jaha, men hej du. Hur är det?
Jo, det är förkyld, hostig. Vad tråkigt då. Ja. Men du, hur botar du det då? Nej, inte alls. Sitter och spelar bingo. Det kan ju funka det också. Ja. Du kan dutta med näsan. Du tycker det? Du, hur är det i Våla, Östervåla nu för tiden? Ja, det är grått och trist. Är det så? Ja, det är det. Du måste hitta någon gammal bonkur där. Det är ju riktigt bonlandskap på Östervåla. Ja, det kan man säga. Eller hur? Jo, det är det. Men ni har en fantastisk, eller hade i alla fall fantastisk folkpark där. Vad sa jag? Ni har haft en fantastisk folkpark i Östervåla. Har vi det? Jag har inte bott här så länge, ser du. Nej, men du får kolla upp den du. Det ska jag göra. Ja, den är grym. Ja. Undrar om inte Chuck Berry har lirat där till och med också. Jaha, du. Ja. Ja. Du, 1, 2, 4, 5, 6 eller 8? Ska vi ta... 4. 4. Min mamma var faktiskt sån här sommarbarn i Östervåla, du. Jaha, Lissi. Vad trevligt. Ja, det var länge sedan. Det var vid baltutlämningen där någon gång. Ja. 46. Vi kollar på 4 nu. Det gör vi. Inspirerande. Det här passar dig när du är lite krasslig också, krank. Jaha, det är bra. Jag tycker om kryss. Ja, men det är bra va? Då kan du välja vilken tidning du vill. Vi har tidningar för alla möjliga behov. Om du gillar natur och kultur eller känner igen det så här och deras privatliv. Eller om du gillar att läsa kryss, som du sa. Eller vad du än vill. Du får 3 stycken årsprenumerationer på 27 tidningar. Det är toppen. Alltså du får välja 3 stycken av 27. Ja. Det är bra va? Ja. Dessutom ska vi skicka iväg dig på en lyxweekend på ett riktigt smultronställe du. Där de kommer att ta om hand om dig på alla upptänkliga vis. Och de kommer att ge dig behandlingar om du gillar spa och sånt också, Lissi. Låter härligt. Ja, och spelar du golf? Nej, jag spelar boll. Ja, men du kan säkert ta med dig kloten och hitta någon gräsmatta och någon kamrat att spela med där. Ja, det kan eller, jag göra. Eller grusplan kanske man ska säga. Ja, just. Ja, det är bocken man spelar på gräs. Spelar du golf så hade du kunnat spela golf. Men du får lite behandlingar och spa och 4 rätters middagar och champagne och allt det där som du behöver. Okej, det tackar jag för. Finemang va, Lissi? Ja. Ha det bra. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Det är många vinster i det här programmet. Här är en till. Det är en Volvo S40. Trygg och säker. Jag rullar. Det är det det betyder. Volvo på latin. Serie 0709. Lott nummer 33 334. Ni har vunnit den här bilen. Lottägaren bor i Grästorp. Och det är bara en bil som lottas ut nu. Så här, serie och lottnummer alltså. Apropå bilar hörni, nästa vecka så är det månadsfinal här i Bingolotto. Vi har 10 stycken såna här bilar. Det är Volvos nya C30 som väcker ett habegär som får dig att klia i tandköttet. Det är ett fantastiskt bra program det här faktiskt. Många program skryter med att de har en bil i program. Vi har 4-5 bilar varje program. Nästa vecka är det månadsfinal. Då har vi 10 stycken C30-bilar. Har man då dubbellott också, om man är så fiffig och vinner en bil eller vinner något annat, då vinner man dubbelt så mycket. Så vinner man 50 000, ja då blir det 100 000 om man har dubbellott. Så missa inte månadsfinalen vet jag. Det kan vara ditt livs dummaste beslut. Midnattssolens land. Dit ska vi föra er. Glöm Orientexpressen och glöm Transsibiriska järnvägen. Vi ska föra dig till Nordnorge där solen lyser dygnet om. I norra Sverige, norra Norge och norra Finland. Dit går den här resan. Du kommer att kunna åka helikopter runt Kebnekaise. Ishotellet i Jukkasjärvi kommer du också att få uppleva. Det här är en succéresa. Den är med tåg. Du kommer att bo i en lyxig tågvagn, du har toalett och dusch i vagnen. Ni kommer att äta på restaurang, lunch och middag. Men frukosten kommer ni att avnjuta tågåkandes. 099 435 35, jag har 2 vinnare på den här resan. 099 435 35, resan går till midnattssolens land. 3, 1 eller 8 ska man ha på sin lott som slutsiffra för att kvalificera sig för den här inringningen. 3, 1 eller 8, ring! Du kommer inte att ångra dig. Min pappa var en av islamisk bästa hjärtkirurger. Nu byter vi spår. Här är bilder från Helena Bergströms regidebut. Sverige tänkte pappa. Men så blev det inte. Han blev TTT istället. TTT? Turkisk thoraxkirurg som kört underbana. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Se upp för dörrarna.
Vi är strax tillbaka då med regissören själv, Helena Bergström, Rednex och skönsjungande Magnus Karlsson i Weeping Willows. Missa inte det. Vi är tillbaka om en liten stund. Tjusningen med orientering, det är de här dagarna då det känns verkligen att kroppen är lätt och det är fint ute och det är bra väder och man känner att idag kommer det gå riktigt bra för att nu är kroppen igång och jag känner att flytet har jag och det här kommer bara bli hur bra som helst. Sen så är det samtidigt en väldigt social sport tycker jag. Man träffar både nya och gamla kompisar och pratar och ja, man får ha en himla massa skoj helt enkelt. Välkommen tillbaka till Bingo Lotto där du nu har chansen, alla du, ni som har slutsiffra 3, 1 eller 8, att vinna ett oförglömligt minne, en skatt på hemmaplan faktiskt, en resa till midnattssolens rike. Vi har två vinnare som kommer att vinna. Telefonnumret är 099 435 35. Ta den chansen. Okej, okay. Är ni taggade? Ja! Är ni taggade? Ja! Är ni taggade? Ja! Så här ser det ut i regidebuten från en av våra absolut mest populära skådespelerskor som i fredags gjorde något av en succé. Regidebut får man ändå säga. Välkomna in tjejen som har gråtit mest av alla i svensk TV, svensk filmshistoria. Öppna dörrarna för Helena Bergström! God dag, god dag. Hej, välkommen tillbaka. Allt väl? Allt är väl. Förlåt att jag lade in det där med gråten. Ja, precis. Men jag borde ju inte gått ut där och bara liksom gråtit mig igenom här så det skulle stämma. Liksom. Det är tjatigt. Va? Ja, lite. Ja. Ja, förlåt. Ja, det är ingen fara. Du, grattis. Ja. Till succén får man väl säga. Ja, det hoppas jag. Succé för mig det är om publiken kommer. Ja. Och det hoppas jag verkligen att de gör för att det är en väldigt varm historia. Och de förhandsvisningar vi har haft då innan premiären nu så har folk gått ut faktiskt med stora leenden. Det är det som är meningen, eller hur? Ja, jag berättar något också hoppas jag, inte bara underhåller. Men för mig är det viktigt att få den här... Jag har stoppat in allting som jag själv ville se i den här filmen tillsammans då med min jättenära vän Denise Karabuda som har skrivit manus. Vi har hittat på den här historien. Men du har ju sagt någon gång att för du och Colin brukar inte få så här bra recensioner. Nej. Att kritikerna nästan, de har någonting emot det. Nej, de men har nu inte när du gör regidebut, då får du bra recensioner. Ja, är det bara det, Colin de har någonting emot? Då, kanske? Ja, jag vet inte. Är det att han kanske inte kan se upp för dörrarna? Jag vet inte. Men det kan ju inte stämma. Det måste vara ändå roligt nej, att ta till sig det. Ja, det är fantastiskt. Och det är inte bara det att vi får dåliga recensioner jämt, jag och Colin. Absolut nej. Inte. Men det finns ju en viss sån här, i Sverige så är vi... Man är väldigt enkelspårig. Antingen är det så här eller så är det så här. Och vad det gäller konst och film och så är det ju, har det ju varit länge att antingen är det konstfilm och liksom Ingmar Bergman och tjuset eller så är det något annat som man skrattar åt och publiken går till och så där. Det tycker jag börjar ändras nu. För oss är det ju viktigt att nå vår publik och berätta historier som når fram. Och det men jag brukar säga, det är därför vi har Vasaloppet i Sverige. Mm-hmm. Man åker ett spår, alla åker ja, visst, precis. Efter varandra. Följ Vasa. Ja. Men du, nu har du ju bytt stol kan man säga, från skådespelarstolen då till regissörstolen. Vad är den största aha-upplevelsen där? Det är ju det, som skådespelare får man berätta en liten bit av historien. Och man går in väldigt mycket i, det var faktiskt roligt, en ljudtekniker som har jobbat väldigt mycket med mig som skådespelare. Han fick frågan, vad är skillnad med Helena som skådespelare och som regissör? Så sa han, ja, när Helena gör en roll så är hon väldigt mycket också i rollen bakom sättet och sådär. Men nu är hon som sin son Tim. Det tänkte jag. Är det bra eller? Ja, jag tror att det är ganska bra. Lite avspänt sådär. Men jag måste säga att det som är det fantastiska är att få berätta en helhet.
Det är det som har varit den stora aha-upplevelsen. Att få vara med och klippa filmen var helt otroligt. Då dansar jag runt i glädje hela tiden nästan. Men vad säger, alltså, regissören brukar alltid vara det är de stora, de som bestämmer, som sitter i stolen med laserpekare och flyttar på den här blomkrukan. Ja. Och så. Är det svårt att regissera? Alltså, nu har ju du gjort det. För mig, jag känner mig väldigt trygg med att jag har den här erfarenheten som skådespelare. Jag är inte dugg rädd för skådespelarna. Och man ser väldigt, väldigt lätt att det är en osäkerhet som kanske gör att man vänder sig emot en regissör och allt det här. Det var en skådespelare som sa som försökte då när jag regisserade sa, men Helena, det där blir lite kaka på kaka. Det var mitt motangrepp. Den här filmen heter Kaka på kaka, säger jag. Så att det var liksom, för att jag märkte att det här, jag ser precis vad som händer i skådespelaren, för jag har känt det själv. Så det måste vara frustrerande också om skådespelaren inte gör det man vill och så vill man bara hoppa in och göra det. De gjorde det. Och det som är intressant att sitta den här, när jag kom första inspelningsdagen så hade teamet gjort en stol, sån här regissörstol, där stod Helena. Jag tänkte, gud så pinsamt, jag satte mig så här otroligt genant. Men sen gick jag och släppade runt på den här stolen hela tiden, kan jag säga, för det var inte så genant. Och det var intressant att vara arbetsledare och lite läskigt samtidigt, för att man har hand om levande människor och man kände vilken enorm makt man har. Men som skådespelare så måste man ju göra som man blir tillsagd och inse vilken makt man sitter med där. Då gäller det att ta hand om de här människorna. Var det läskigt att gå in i huvudet på folk och leka? Liksom? Ja, nej, men man tänker vad maktmissbruk, vad lätt det skulle kunna vara och om man har lite fel tankar sådär. Nu tror inte jag att jag har det. Det tror inte jag heller. Utan jag tror att jag var ganska snäll. Men också bestämd. Men du, den handlar ju lite grann om utanförskap och nysvenskar och sådär. Mm. Och komma in i svensk. Är det inte lätt att haverera när man är regissör, svensk regissör och ska skildra det? Jo, nej, men... Är du gift med en... Ja, jag är gift med en engelsman. Och det är också det intressanta. Han är ju engelsman, så han klarar sig med sin engelska. Han är ju inte något enormt språkgeni så där direkt. Men, däremot är han som gjorde då, den här Sinan Demirola, han som säger sig upp för dårarna, den här TTT, den turkisk tårakirurg som kör tunnelbana. Han i den skådespelaren lärde sig svenska på 1,5 månad. Som tur var hade han glömt bort det när han kom tillbaka till Sverige och skulle göra promotion. Annars hade det blivit pinsamt. För min man i alla fall. Nåväl, så det är klart jag har varit inne i det här. Även om man kommer från England så är det ett utanförskap på ett eller annat sätt. Och språket är så otroligt viktigt. Det var någon som sa till mig att på ditt språk kan jag säga blomma. På mitt eget språk kan jag säga alla blommor som finns. Det beskriver så väl den utsatthet det är att inte kunna formulera sig. Och vi ville ha en högutbildad invandrare som inte får plats på grund av språk och allt det här. Och honom har vi med. Denise Karaboda då är... Hon är halvturkiska. Ja. Så hon var någon slags bro emellan allt det här. Så jag är ganska lätt för att leva mig in i andra människors situation. Så att det var inte så svårt tycker jag. Men du, nu har den haft premiär i fredags, bra recensioner och allting sånt där. Nästa grej är att publiken ska komma till biografen naturligtvis. Ja. Du, vi tänkte byta språk här och köra lite bingo. Ja, vad visst, tror du det? 17. Tvåans bingo är det dags för. Mitt i matchen. En vågrätt rad ger 100 kronor, två vågrätta rader ger 500 kronor. Hörnbingo uppe, hörnbingo nere, får ni en ny bingolott till nästa vecka. Och hörnbingo i mittbrickan ger två nya Sverigelotter. Bertil 14. 1-4. Tyst min mun får du socker. Gustav 51. 5-1. Niklas 33. 3-3. Gustav 59, 5-9. Gustav 60, 6-0. Och Gustav 55, 5-5. Ivar 21, 2-1, kan ni hjälpa någon?
Inte mig. Bertil 7. Enkel 7a. Bertil 4, enkel 4. Och ni som undrar vad det är för bilder ni ser i tv-apparaten, så är det från tangos hemland Argentina, dit vi ska skicka iväg någon glad vinnare lite senare i programmet idag. Niklas 44, 4-4. Kanske du kan ringa in där, Helena. Ja, precis. Skulle jag vilja. Ja, rida lite på slätten. Ja. Olof 71, 7-1. Olof 64, 6-4. Och om man nu får bingo så är det 099 575 75. Vi ska ringa 099 575 75. Niklas 32, 3-2. Olof 67, 6-7. Bertil 3, enkel 3. Niklas 41, 4-1. Och till alla bingonymfer som sitter där ute nu så kan jag säga att vi har två färgfemmer kvar faktiskt och ringa, och det gäller er gunstig junkrar också. Bertil 6, enkel 6a. Det var en blyg bingo på läktaren där uppe, va? Gustav 47, 4-7. Här ser ni några som har MMSat in bilder på sig själva när de sitter och spelar bingolotto. Gustav 47, 4-7. Färgfemma, det är då. Nej, det är en låda. Ja. Niklas 37, 3-7. Titta, nu har ju bingo-chans där. Just. Ivar 20. 5. 2-5. Ja, men det var inte bra. Bertil 15. 1-5. Ivar 27. 2-7. Oh, där var det några som fick bingo. Bra. Slut. Nu är det slut på tvåans bingo. Ja, det är en bingo till sen. I tredje akten. Ja, får en chans till. Ja, du får en chans till, verkligen. Alla ni som fick bingo, ni kan ringa 099 575 75. Vi har ju två färgfemmer kvar, så det kan vara det lyckligaste samtal du någonsin har gjort, faktiskt. Nästa vecka, då är det månadsfinal här i Bingolotto. Det får man bara inte missa. Då har vi 10 stycken såna här Volvo C30 special. Det här är ju Volvos nya bil som får vuxna karar att falla i spontan gråt av HBR. Och den här bilen har en bakdel som väcker kärlekskänslor faktiskt. 10 stycken sådana här bilar lottar vi ut nästa vecka. Har man dubbellott vinner man två bilar eller två resor, två av allting. Så det lönar sig verkligen att vara med oss nästa vecka. Nu ska vi lotta ut en S60 istället i väntan på det andra. 255 000 kronor är den värd. 140 hästkrafter har den under huven. Och jag har en sån som jag ger bort av hela mitt hjärta. Serie 0718, lott nummer 51 347. Ni har vunnit den här någonstans i Skänninge, bor den lyckliga vinnaren. Till midnattssolens rike ska vi skicka iväg två vinnare också innan vi tar en liten musikalisk paus. De två vinnarna heter Elsie Gunnarsson från Västra Frölunda och Siv Andreasson från Falkenberg. Ni får alla resa ut till midnattssolens land. Men misströsta inte alla ni som ringde och ville till midnattssolens land, för vi har tre stycken såna här resor till som jag tänkte lotta ut. Har man bara rätt bingolott så är resan din.
Serie 0706, lott nummer 42954. Serie 0714, lott nummer 24888. Serie 0708, låt som ett mobiltelefonnummer, lott nummer 50162. Grattis! Ni har alla tre vunnit resan till midnattssolens land, Oskarshamn, Linköping och Skellefteå. Hörrni, vad är en redneck? Det kanske du har undrat någon gång. Ja, om du har ett hus på hjul men din bil har inga hjul, då kanske du är en redneck. Om du hör din fru säga flytta på växellådan så jag kan bada, då kanske du också är en redneck. Och har du beställt dina tänder från en katalog, då är du definitivt en redneck. Rednecks är också ett svenskt band som har sålt 10 miljoner plattor. De har legat längst på Tysklands listan, längre än Modern Talking om ni kommer ihåg dem. De har fått ett 40-tal, dryga 40-tal guldplattor, och de har också fått en trippelplatina. Här är de i Bingolotto, Rednecks! Call it anything you like. It's a fact, it's the truth. All that matters is I'm here with you. Vad gör du med mig som är så gött? Rednecks kommer tillbaka lite senare i programmet. Nu är det någon som har fått bingo och som inte kunde hålla fingrarna i styr. Och det gjorde han helt rätt i, eller hon. Hallå? Ja, hallå, hallå. Känner dig gubben, hur är läget? Jo, det är bra. Vad heter du och ringer ifrån? Jag heter Stig Söderström och ringer från Växjö. Ah, har du varit och sett Helenas filmen då? Förlåt? Har du varit och sett Helenas filmen? Nej, det har jag inte varit än. Din rackare, hörde du? Ja, jag har inte hunnit. Nej. Den har inte varit ute så länge heller. Två dagar. Ja. Ja. Ja, vi har födelsedagskalas i helgen, vet du, så det går inte då. Ja, det var en dag. Vad gjorde du den andra dagen då? Som... Ja, då vilade jag. Då vilade du? Ja. Efter födelsedagskalaset? Ja. Hur mycket fyllde födelsedagsbarnet då? Förlåt? Hur mycket fyllde födelsedagsbarnet? 15. 15? Så det var ingen vildfest. Oj, det var en riktig balans då. Ja. Du Stig, ja. Vad vill du ha för låda?
Ja, vad har du på kvar? 1, 2, 5, 6 och 8 har jag till dig. 2, 5, 6, 8. Ta femman. Femman. Bor du mitt i Växjö eller bor du ute? Nej, jag bor... Nej, jag vet det. Är det sant? Växjö. Vi, ja, där spelar mycket minigolfcampingen i Öjaby, du. Ja, förr i tiden kunde man göra det. Ja. Ja. Min styrfars föräldrar bodde på Silverstavägen där. Ja, det var gatan innan för mig. Ja, är det sant? Ja. Det är grannens grabb alltihopa, du. Nu kollar vi, Stig. Då kollar vi. Din... Herregud. Hängde du med där, Stig, att du fick färdfemman? Så ska det låta. Skrik så det hörs till Silverstavägen, du. Jajamän, ska du göra. Mellan 1 och 25 finns det en massa vinster här till dig. Får du samma färg två gånger, då är spelet slut. Får du en miljon? Då är vi med nummer 4. Får du en miljon så är spelet slut också. Du är helt på gröten, Stig. Ja. Kolla vilket kalas du kommer att kunna ha nu. Mat för 100 000 spänn. Ja. Ja, det var härligt bara. Det är perfekt nu när grillsäsongen börjar, Stig. Ja, det blir fint i sommar. Ja, får du köpa flintastek. Ja. Du får fortsätta. Ja, då tar vi 15 då, eftersom dottern fyller 15 igår. Ja. Stig. 15. Du ska ha 15? Ja. Och dottern fyllde 15? Ja. Ska du dela den här med henne då? Ja, kan vi göra då. Han blev miljonär. Visst är det otroligt roligt? Fantastiskt. Stig. Ja. Och din 15-åriga dotter får 500 000. Ja. Det finns på band. Ja. Den där kommer du inte undan. Det gör jag inte då. Visst är det bra, va? Ja, det känns härligt. Vad ska du göra? Bygga pool eller? Ja, det har jag redan en. Jag får bygga större då. Ja, herregud. Bygg ut. Sätt in en sån här vattenjet så du kan ligga och simma i sommar. Jajamän. Hej då, Stig. Hej, tack. Hälsa dottern. Ja. Otroligt, vilket roligt jobb jag har. Hallå. Hej, hej. Hallå. Ja, hallå. Tjenare, hej. Var ringer du från? Vad heter du? Jerry Lundgren från Boden. Från Boden? Ja. Du, dit kommer man när man åker till Midnattssolens land där. Jajamän. Kan man köpa tändstickstavla av Bodens fästning kanske också? Ja, det törs jag inte svara på. Du, 1, 2, 6 och 8 har jag till dig. Vilken vill du ha? 8. 8. Du vet, Carl-Bertil Jonsson ger ju bort en tändstickstavla där, va? Av Bodens fästning. Ja, det kan jag det. Har du missat det, Jerry? Det har jag nog missat. Du får kolla in Carl-Bertil Jonssons julafton nästa år. Nu kollar vi på 8. Ja. Köksglädje, du. Jerry, nu får du visa vad du kan i köket. Du har vunnit grejer för 15 000 kronor som utrustar din kök. Så du har ingenting att skylla på framöver här nu. Jerry. Ja, det är bra. Det behövs. Visst gör det, va? Jajamän. Grytor, kastruller, kanonvassa knivar, allt sånt, va? Ja. Som gör matlagningen mycket, mycket roligare. Jerry. Ja. Hej då. Hej då. Hej, hej. 20 000 kronor i kontanter skickar vi iväg till Bo Järnqvist ifrån Österfärnebo. Där den resande folkhögskolan finns. Kolla på serie och lottnummer på era lotter nu. Så har ni riktig tur så vinner ni nämligen en Harley Davidson. Det är en skön gubbdröm att vrida om startnyckeln på den här. Och det är inte bara gubbar som drömmer om det heller. En har vi, den är värd 93 900 kronor. En Sportster heter modellen. Går till serie 0718. Lottnummer 19 127. Den är såld i Malung, den här. Och där tror jag det bor många knuttar faktiskt. Så den kommer ju glida in som handen i handsken. Vad händer nu? Där är han. Att dansa tango i Samba Rombron eller Fritjof och Carmencita. Frys! Tack, Evert. Men ändå... Det är trots allt ett spelprogram det här och ni vill ju vinna där hemma och det ska ni få göra. Titta här. Luften, Buenos Aires, denna dramatiska och romantiska huvudstad. Här börjar ditt Argentina-äventyr. Här kan du käka
köttbitar som får våra marinerade flintastekar att likna frikadeller. Dessutom är ju det här tangons huvudstad. Så vad passar då bättre än att sätta en ros i munnen, odla din tangorabatt, ta fram dina erotiska ögon och föra din partner i en het tango över golvet. Hallå! Efter Buenos Aires så kommer ett par strapatsfyllda dagar här i Iguazu, nationalparken på gränsen mot Brasilien, med ett hänförande, ja, ni ser själva, naturskådespeleri. Regnskog, rikt naturliv och fauna och dessutom 275 vattenfall. Det är helt otroligt. Efter nationalparken är det dags för mat- och vindistriktet Mendoza, som inte lämnar någon gourmet besviken. Här finns också ypperliga sätt att smälta den mat och det vin du dricker. För här kan du ägna dig åt bergsklättring, kanotpaddling, rafting. Ja, du kan också rida om du vill det. Och om det blir du som vinner de här 12 nätterna i Argentina, så kommer du också få känna på den enormt märkliga känslan av att ha pampas bakom sig många hundra gröna mil. Nu är vi på väg till Mar del Plata för lite sol och bad och lathet de sista dagarna. Mar del Plata, Stilla havet. Här kan du gå i vattenbrynet och vifta med stortårna i de avslutande dagarna. 50 000 kronor är hela Argentina-äventyret värt. 099 436 36. Det är bara ett samtal mellan dig och Argentina. Lycka till, vet jag. Evert, är sangrian klar? Vet ni hur frustrerande det är att stå i de här miljöerna men aldrig få åka dit? Det är väldigt jobbigt. Men du gör det bra, tycker jag. Så väldigt naturligt ut. Har man rätt lottnummer, slutsiffran 4, 3 eller 7, så får man ringa 099 436 36. Det här är en toppenresa till Argentina. 12 dagar, 12 nätter. Skulle man vilja... Du som rider måste ja, vara kanon. Ja, det verkar fantastiskt. Ja. Jag har aldrig varit i Sydamerika, så det skulle vara fantastiskt. Jag tror att vara gaucho på Pampas också. Ja. Jag tänkte ta det. Ja. Men har du föst boskap någon gång? Har du gjort det? Nej, aldrig. Inte? Nej. Vad är det för det typ får man av... kanske också göra på den resan. Det får man säkert göra om man vill. Vilken typ av ridsätt jag härmar väldigt dåligt Malin Bajard, kan man säga. Hästhoppning? Ja, jag håller på med hoppning. Ja. Och ja, så måste man ju rida. Man kan inte bara hoppa på hästen, stackaren. Men har du fått lektioner av Ja, jag tränar. Men det var nog sån här... Jag såg motorcykeln här. Det skulle vara katastrof för mig att vinna motorcykeln. Men jag istället... När 40-årskrisen kom så köpte jag en häst istället. Killar köper ofta motorcyklar. Jag köpte häst. Körde motorcykeln? Ja, just det. Fast han... tror jag han köpte ingen sen. Okay. Det är en annan historia. Det var lite darrigt där för Rickard, tror jag, i Änglagård. För den där motorcykeln exploderade hela tiden. Det är sant. Hur mycket, ska jag ta en jättekortis? Jag tar en kortis. Ja, då i alla fall så var vi, hade vi så här lite halvolyckor hela tiden, jag och Rickard. Och så skrattade vi och den åkte ner i diket. Och Rickard, de är tunga som satt. Ja, tunga som sköt. Och jag satt ju där med korta kjolar och nätstrumpor och allt där. Och sen skulle vi i alla fall sista inspelningsveckan göra med när vi kommer. Och då hade vi läderkläder men inga hjälmar. Och så blev det omtagen, så såg jag att Rickard började svettas och den här motorcykeln, pang, pang, den lät hela tiden. Och sen så var det bara, och så låg hela motorcykeln över mig. Så jag fick åka ambulans in till Ulricehamns sjukhus. Och Rickard kommer in sminkad som sack. Och jag var ju också jättesminkad och tittade lite konstigt. Det blev en bra dokumentär. Ja. Och så sa de så här till Rickard, vad hände? I was driving in 30 and 50, I don't know. Så han var helt väck. Och jag såg på läkaren, de ville inte behandla mig överhuvudtaget. Men jag vrickade bara foten, som tur var. Skönt. Ja, efter det så kände jag, därför i andra filmen åker vi inte motorcykel. Mycket bra. Ja. Och vilken tur du har precis. Deadline, för nu ska vi gå till nyheter. 099 436 36. Vilken dramatisk historia. Ja. 4, 3 eller 7 står av på din lott. Hej så länge. Evert. Ja, Gunstig Junkern, Evert Taube och jag är mitt i Arkadien här i Argentina, dit ju du också kan få åka. Du har en minut kvar att ringa in. 099 436 36 är telefonnumret. Så kan du bli den lyckliga vinnaren av ett Argentina-äventyr för två personer värt 50 000 kronor. Lycka till, vet jag. Pol, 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 pol.
4, 3 eller 7 ska du ha som slutsiffra på din lott. 099 436 36. Här sitter jag och Helena Bergström och kan inget annat. Nej. Du, vad skönt att du är kvar. Ja, det är kul. Det är en gång en bingo kvar. Ja, den slipper du inte. Jag läste i Dagens Nyheter idag om Jonas Karlsson, skådespelaren, har ju kommit med en novellsamling. Ja. Han var hemskt noga med att betona i intervjun att han är skådespelare i första hand men tycker det är kul att skriva. Ja. Hur är det med dig där med regirollen och regissörsrollen? Nej, men jag identifierar mig totalt som skådespelare, det är det jag är. Ja. Jag kan väl säga att jag är en skådespelande regissör. Titta, spelande tränare. Ja, ungefär. Har du fått mer smak? Absolut. Det är en dörr som har öppnats i mitt huvud. Oj. Så att nu flödar det historier faktiskt. Så att, har du dörrar så småningom, jag har dörrar i huvudet. Men nu ska jag faktiskt i sommar få stå framför kameran. För det längtar jag efter nu. Just det, i Collins nya. I Collins. Kan du tänka vilket scoop du får här nu? Jag ska vara med i en Colin Nutley-film. Är det sant? Va? Jag måste skriva upp det. Ring, stoppa pressarna. Och vet du vem som mer ska vara med då? Nej. Rolf Lassgård, ännu värre. Otroligt. Skop, och Rickard Wolff? Ja! Herregud. Ja. Änglagård 5 eller? Ja, 4, nej, 6, 7. Rolf var ju inte med i Änglagård. Nej, det här är en helt annan. Den heter Angel. Vi ska inte gå in på den. Okay. För, det tar för lång tid. Men du, vi kör bingo 3 då. Mm. Treans bingo helt enkelt. Den kommer alltid. Och det är olika i huvudrollen nästan igen. Får man en vågrätt rad så är det 100 kronor. Får man två vågrätt rad är det 1000 kronor nu. Niklas 38, 38. 1000 kronor i mat och diverse grejer som man får plocka ut. Och hör en bingo upp och ner, då får ni en ny bingo lott, det vet ni. Gustav 60, 6-0. Niklas 35, 35. Sitter du tåflört alltså? Ja, Bertil 11, 1-1. Gustav 53, 5-3. Bertil 13, 1-3. Bertil 12, 1-2. Och Gustav 58, 5-8. Bertil 10, 1-0. Och Niklas 37, 3-7. Niklas 39, 3-9. Ivar 20, 2-0. Nu har vi bingo-läge där också på nedersta raden. Snart. Olof 75, 7-5. Det var ingen bra. Nej. Ivar 30, 3-0. Och här sitter Vagnhärad SK. Niklas 40, 4-0. Jackpottföreningen för dagen. Någon av dem har 130 000 kronor på fickan. Och ringer man 099 575 75 så kan det vara du som får dem. Bertil 2, enkel 2. Jag tar chansen att vinka, vet jag. Man vet aldrig när man får den igen. Niklas 33, 3-3.
Vesslan, Al och Bulten. Det här var en brynäsare i alla fall som har MMS-at in. Bertil 6, enkel 6a. Det är mycket djur som sitter och spelar bingolotto. Olof 70, 7-0. Olof 63. Oj, det smalde till. Snart har jag bingo. Jag är inte ett dugg avundsjuk. Du har bara en kvar där. Ja. Kan du Niklas säga 45, 4-5. Vad vill du ha då? Jag vill ha Bertil 7. Okej, ska vi se vad vi kan ordna här i slumpgeneratorn. Gustav 50 hjälper inte alls, va? Niklas 42 då, 4-2. Ah. Akta i helgen, jag börjar bli lite avundsjuk här. Ja, nej, aggressivt. Är... Bertil 3, enkel 3. Alla får bingo. Alla får bingo. Alla får bingo. Utom vi. Jag. Och inte du heller. Inte jag heller, det var bara spridda. Tack så hemskt mycket. Du och Droge Karlsson stod för bingomusiken. Vackert. Nu ska vi spela spelet som kan generera 3 skattefria miljoner till en av våra spelare. Nämligen finalspelet. Och del 1. Där är det ju den här bilen som står på spel. Den är värd 312 900 kronor. Enormt mycket pengar. Det är en Volvo S80. Den är... 2,5T Kinetic. Kinetic innebär att den är lite bättre än alla andra bilar helt enkelt. Vi har 3 stycken tävlande som ska tävla om den här bilen. Först ut är Andreas Karlsson från Sundsvall. Jajamän. Fotbollsälskande elektriker. Jajamän. Vilket lag ligger närmast hjärtat? Ja, det är GIFarna. GIF Sundsvall naturligtvis. Du, ni åkte ju ner här ur Allsvenskan. När kommer ni tillbaks? Ja, det ser bra ut nu med fotboll och tränaren och så. Och så. Ja. Ja, ni bygger för framtiden? Ja. Så ni, för det blir ju något av ett lokalt derby där när Gävle ska få möta Sundsvall. Ja. Och båda heter GIF. Eller hur? Ja. Det blir spännande. Ja, det blir roligt. Då ses vi på ståplats. Jajamän. Och så har vi Björn Bengtsson ifrån Hällefors som till vardags, får man säga, gillar paintball. Ja. Gör inte det svinont att få ett paintballskott i stjärten? Ja, det, de säger det, men jag har inte kommit igång riktigt än. Du har inte kommit igång? Du har precis börjat? Ja. Eller? Och annars så brygger du, jobbar på bryggeri, va? Ja. Vad brygger du då? Det är läsk och saft. Läsk och saft. Jag förstår. Du, lycka till. Tack så mycket. Och så har vi Monica Lidgren, ingenting annat, från Torslanda. Och då, Torslanda ligger ju ganska nära här. Då blir man lite nyfiken. De här grabbarna bor ju på hotell naturligtvis. Hur gör du när du bor i Torslanda? Jag har också varit på hotell. Du tog också hotellet. Mm. Det blir bra, för då blir det supé och grejer ikväll. Och om du vinner, då bjuder du baren, eller? Mm. Jättebra. Nu har du sagt det. Lycka till alla tre. Tack. Vi ska spela om bilen. A, B, C, D, E, F. 6 stycken bokstäver. Bakom någon av de här bokstäverna finns bilen. Andreas, du får börja. David. Det som i David. Klickar vi för. Och så vänder vi upp. Där var den inte. Björn. E som är Erik. E som är Erik. Då ska vi se om det är där vi har gömt bilen idag. Björn! Till luring. Varsågod. Hoppa in i bilen, vet jag. 312 900 kronor. Väldigt bra. Och ni har båda chansen att snurra på superchanshjulet om en stund. Mm. Känns pirrigt? Ja. Ja. Ni får sätta er där borta och våndas lite. Ja. Lådchansen. Kan ni ringa in på. Vi har en färgfemma kvar här minst. Sen har vi en jackpotlåda också på 130 000 kronor. Och mycket stora, feta, fina vinster som kan bli era. Lådchansen innebär att alla med lott får ringa in. 099 431 31. Och det fina i krocksången är att en vinner en låda idag. Den andra får komma nästa vecka och ta vilken låda den vill. Så
Så det är två vinnare på lådchansen. Det finns alltid chans att få en färgfemma och vinna 1 miljon. 099 431 31. Nu är det någon bingo vinnare va? Hallå? Hallå. Tjenare, tjenare. Hur är läget, bruden? Det är bra. Vad gör du nu för tiden? Titta på dig. Är det sant? Ja, det är sant. Dagarna ända och du bandar programmen och sitter hemma sen och spelar upp dem hela veckan. Ja, kan du ta ihop. Är det sant? Ja. Vad gör du när du inte tittar på bingolotto då? Ja, du, vi har varit i Alen och tittat på revy med Lotta Engberg idag. Är det sant? Ja, det är sant. Revy sa du, eller? Ja. Var hon rolig? Ja, jättebra. Hon är rolig, du? Ja. Du skulle höra henne när hon inte har repliken, när hon är bara Lotta Engberg. Ja. Här. Hon kan få riktiga såna gamla hamnsjåar, luttrade människor och rådna. Ja. Verkligen. Kan hon visst. Ja. Vad var det för revy, sa du? Ja, du. Jag vet inte vad den heter, för det kom så plötsligt att jag fick följa med. Men ja, men du satt väl där en timme, Paul? Jag satt där 2,5. Jaha. Ja. Den heter säkert någonting. Jag får gå in på nätet och kolla. Lotta Engberg. Så får man... Ja, gör det så. Ja. Du, Harriet, 1, 2 och 6 har jag till dig. Vilken vill du ha? Ja, det. Ja, vi tar sexan. Sexan? Ja. Vi kollar på den på en gång, Harriet. Ja, gör vi. Bingolotto.se har du vunnit. Hur är det med datakunskaperna? Ja, jag kan säga. Du har vunnit bingolotto.se. Du har vunnit en dator, en skrivare och ett helt datapaket. Jättebra. Visst är det bra, va? Ja, visst är det. Dessutom skickar vi hem en löpare som kommer och installerar allting till dig också. Så du får kanonuppkoppling på nätet. Ja, det är inte klokt, det är snäll. Och vet du vad du ska göra där då? Nej. Där får du också 10 000 kronor är det, va? Jag ska bara kolla igen vad du ska få här. 10 000 kronor får du. Och de får du göra av med på vår hemsida. Bingolotto.se. Ja. Vi har en stor affär där inne. Så man kan köpa grejer som finns i lådorna. En webbshop. Så då får du handla för 10 000 kronor också. Så först får du datorn så du kan gå in där och handla. Och så får du handla för 10 000 kronor. Ja. Och från och med idag så kan man också tanka ner lotten på nätet om man vill det. Säger du det? Så sitter man hemma på söndag eftermiddagen va? Så vet man att fanken, jag orkar inte åka ner till affären. Ja, det är så jobbigt att cykla ner dit. Jag tittar bara på programmet. Då kan man gå in på datorn och så tankar man ner lotten så har man den hemma. Mycket bra. Visst är det fiffigt? Ja, det är. Och du, Harriet, har du dator nu? Nej. Nej, men då, nästa gång när du får uppkopplingen, då ska vi chatta du också. Ja, det gör vi. Kommer jag hem till dig i ditt sovrum och chatta. Ja, vad mysigt. Jag ska göra det efter programmet. Jag ska göra det ikväll också. Jättefint. Du låter glad, Harriet. Ja, det gör jag. Jag är med. Jättebra. Tusen tack. Hej då. Hej med dig. Oj, oj, oj. Nu har vi två lådor kvar. Färgfemman ligger här någonstans i någon av de här lådorna. Så ni har 50% chans att ta en färgfemma. 099 431 31. Alla med lott. Om det inte blir så att den här bingovinnaren tar den. Hallå? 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 Hej, hej. Vad heter du? Lucina. Rosina. Lucina L. Rosina. Rosina? Ja. Okej. Okay. Hej, och var ringer du från? Norrköping. Jaha. Får säga hej två gånger, man är lite förvirrad. Du, ettan eller tvåan har jag här till dig? Jag tar tvåan. Du tar tvåan? Ja. Vad har du varit idag då? Har du varit på revy också eller? Om jag har. Har du varit på revy också eller gjort någonting? Nej, nej. Inte? Nej. Ska vi kolla på tvåan då, Rosina? Ja, tack. Nu är du! Le. Le, Hanna. Ja. Bra va, Rosina? Ja. Är du... Du låter nästan gråtfärdig, du. Nej, jag är bara glad. Ja, det är bra. Men ibland, gråt och glädje behöver inte skiljas åt. Du, 1-25. Miljonen har ju tyvärr gått, men det finns ju bilar och resor och allt möjligt här ute. Ja. Och får du samma färg två gånger så är spelet slut. Ja. Kom igen nu, Rosina. Då tar jag nummer 8. 8. Det är ett privilegium att få se först, du. Ja. Titta, är du matglad, Rosina? Ja. Var kommer du ifrån? Från Polen. Från Polen. Du, ja. Då kan du göra polsk mat. Du kan köpa Pivo för 50 000 kronor, kanske. Ja. Rosina, vad vill du göra nu? Har nu? Då tar jag nummer 11. 11? Ja. Visst är det kul spel det här, va? Ja. Hade man råd med det så skulle man spela hemma på julafton också, men det är lite marigt. Kolla här. Du får klä upp ditt hem för 20 000 kronor också.
Ja, du har 70 000 totalt nu då, Sina, och du får fortsätta. Tack. Då tar jag nummer 19. Nummer 19? Ja. Oh. Rosina. Ja. Det är din lyckodag idag, för du har vunnit en bil! Titta! Nej! Jo! Nej! Jo! Har du körkort? Ja, från Polen. Ja, ja, men det får du köra här i Sverige också. Ja, det funkar. Visst är det bra? Ja. Spritt ny bil. Va? Ja. Mm. Vad säger, hur mycket är den värd? Jag vet inte. 230 000 kronor är den värd den här. Nej. Och så får du fortsätta då, Sina. Då tar du nummer 17. 17. Ja. Visst är det kul då? Ja. Det måste vi göra om det då, Sina. Kolla, du får bensin till den här bilen också för 20 000. Nej. Säg inte nej hela tiden. Det är jag, ja. Rosida, vad vackert du skrattar. Vad vill du ha nu? Då tar jag nummer 2. Nummer 2. Då ska vi bara fixa en liten resa här till dig, ser du. Ja. En guling. Ah! Två gröna, då vänder vi tillbaka den. Men du, Rosina, kolla här. 50 000 mat. Kan du ta picknickkorgen, åka ut i V50. Du har bensin för 20 000 kronor. Och så kan du dekorera ditt hus och hem för 20. Du kan köpa såna här doftgranar och hänga i bilen för 20 000 kronor. Men det är inte klokt. Va? Det är inte klokt. Nej, det är det inte. Tänk om fler fattade vad smart program det här är, du. Hej då, Rosina. Hej då, tack så mycket. Hej, ta det lugnt. Ta det lugnt. Ja, tänk på... Herregud. 25 000 kronor i kontanter ska vi också skicka iväg innan vi tittar på vad som ryms i låda nummer 1 till. Edib Sakic, eller Sakic från Lindesberg. Grattis! El Ecuador es la línea que divide al mundo en dos partes. Sino... Marino García, vilken kille. Och Evert Taube är också med oss här. Vi har en vinnare som vinner vår Argentina-resa värd 50 000 kronor. Grattis! Holmberg ifrån Söråker. Ingrid Holmberg från Söråker. Grattis! Och Taube blir alldeles till sig trasorna här. Börjar sjunga spontant. Rätt upp och ner. Poco loco. Äntligen får man säga är Weeping Willows tillbaka uppe på banan igen. Och rosorna lät inte vänta på sig. Det är 4 och 5 från varenda recensent. Och det är inte ofta man faktiskt kan säga att recensenterna har rätt. Men det har de faktiskt i det här fallet. Eller vad säger du, Helena? Det här är ett av Helena som mitt absoluta favoritband. Yes. Välkomna och ge en varm applåd till sjönsjungande Magnus Karlsson och Weeping Willows!
Den där rösten tar vi och lägger nära hjärtat, du. Den kan smälta hjärtat på den mest förhärdade brottsling. Yes. Magnus Karlsson och Weeping Willows. Lådchansen, mina damer och herrar. Vi har bara en enda låda kvar. Och någon lycklig själ ute i landet är det som ska få den. Hallå! Hallå! Hur är läget? Läget är under kontroll. Det får man vara nöjd med idag, du. Ja, det får man vara. Så man när man tänker på hur... Ja. Va? Även fast man håller på med bandy och Ljusdal, vet, så får man vara nöjd med det. Du, hur går det för Ljusdal, va? Ni vinner väl bandy i Allsvenskan, va? Ja, hör du, inte riktigt eller? Inte? Det beror på hur man ser det. Ja, hur ser man du på det? Det var positivt, så att vi åkte faktiskt ner en division, men det får vi köpa. Ja, ja, ja. Vadå, Ljusdal har väl inte åkt ner en division eller? Ja, vi åkte ur. Har du åkt ur? Ja, vi gjorde det. Sista matchen en dag, vet du. Är det sant? Ja, det är sant. Nej, det är inte bra, du. Men vi kommer tillbaks. Ja, det måste ni göra. Fort. Ja, då, det kan bandy Sverige vara lugnt för. Ja, det är... Ni får inte vara försvinna. Ni har byggt en stor träkyrka och allting där. Nej, är det Edsbyn där? Nej, det är fan Edsbyn. Ja, nu var du ute och cykla igen. Nu var jag ute och cykla i grön pyjamas och svor på en gång gjorde jag också. Ja, det är Edsbyn som har träkyrkan. Ja, det är det. Och de lär inte åka ur, eller? Nej, de åker nog inte ur den här. Nej. Vill du komma hit då nästa vecka? Ska vi prata mer bandy du och jag i tv-programmet? Eller vill du ha den här lådan? Jag måste ju ta lådan för jag har ju bandy nästa söndag. Vet du. Det är ju det som är så ledsamt. Annars har jag gärna kommit dig och pratat bandy en hel dag. Ja, men ska du lira då eller? Nej, men jag är ju ledare vet du. Någon måste ju ha den rollen också. Jag förstår. Men du, jag har ju 19-laget som jag sköter om. Ta en vikarie Sven-Olof och kom hit då. Ja, du är så kan jag inte det där, Rickard. Skit dit då. Ja, skit där. Då får du lådan då. Jag får lådan då. Ja, vi kollar på en gång. Ja, tack du. Kolla här, jackpotten ska du få. Ja, det är bra. Det är bra det, Sven-Olof. Hur kan man blanda ihop Edsbyn och Ljusdal? Jag skäms. Ja, det ska du göra. Ja, det ska jag göra som länsbo och allting. Ja, precis. Du, vi har Vagnhärads SK här idag. Ja. Och vi har 5 stycken sköna ungdomar därifrån. Ja. De heter Michelle, Emily, Veronica, Jonathan och Oscar. Ja. Så här ser de ut när de tre... Åh, jädra, där har vi en liten Zlatan på gång där. Här står de 5. Fina växter de har, vet du. Grön, vit, vet du. Ja, det är ljust, va? Ja. Ja. Men de här, nu har de svarta t-shirts på sig. Ja. Du, jag har 5 stycken kuvert. Ja. I 2 av kuverten har du 10 000 kronor. Ja. I 2 av kuverten har du 15 000 kronor. Ja. I 1 kuvert ligger jackpotten. Jackpotten är uppe på 130 000 kronor. Sven-Olof, jag håller tummarna för dig nu. Ta rätt. Jag ska försöka. Så du har råd att köpa lite nya spelare inför nästa år. Ja, okej. Okay. Ja, men då tar vi... Vi tar 3an. Vi tar 3an i mitten? Ja. Då öppnar vi upp. Ah, du fick 15 000 kronor. Ja, men det var bra där. Det är ändå något. Det var bra där. Om ni andra tar upp med era kuvert också så ska vi titta så att det fanns en jackpot där så vi inte lurar det, du. Där på 5:e plats du, låg den. 130 000 kronor. 130 på 5:a. Ja, du ser själv. Det är typ som livet chef du. Ja. Det är ett slumpspel det också. Ja, det är det. Tack så hemskt mycket Sven-Olof. Nästa tack, vecka så går jackpotten upp till 150 lopper du. Tack du. Men då är du med också va? Jajamän, alltid. Jag älskar dig. Hej. Hej då. Då ska vi se vem som kommer nästa vecka och har chans på färgfemman då. Lennart Strömqvist, står det så? Lennart Ströqvist ifrån Färjestaden, välkommen hit. Nästa vecka ska du prata bandy kanske. Man vet aldrig. Nu! Oj, är det finalspelet här? Och våra två finalspelare, Monica och Andreas, har våndats lite grann nu. För de har suttit och tittat på Superchanshjulet. Ska det bli jag eller vem ska det bli som vinner 3 miljoner kronor kanske? Innan de får börja snurra på jul och annat så ska vi titta på om det kanske blir du som får komma hit nästa vecka och vinna och bli miljonär.
0715 ska du ha som serie på lotten. 43 299. 0707 16 840. 0719 15 088. Orsa, Munkedal och Västra Frölunda. Tänk om det är en Marie Lindberg från Munkedal som kommer hit. Det vore ju fantastiskt roligt. Vi får se vem det är. Nu ska jag sluta hålla er på halster. Nu ska vi spela finalspelet. Äntligen, va? Nu är det helt plötsligt 8 bokstäver, A till H. Någonstans finns superchansen, bakom de andra finns ingenting. Då går turen vidare till nästa. Varsågod och börja, Andreas. Ja, F som är Fredrik. F som är Fredrik, den är din. Vi klickar för och vänder upp F. Din rackan! Vilken tur! Men ska det ske så ska det väl ske på det där viset, Monica. Det är lika bra att göra pinan kort. Du får blommor och så får du 50 000 kronor. Och Andreas, varsågod, hoppa upp. Starta hjulet. Det går igång. Så det är en bra grej om du håller handen lite så alla tittare får hänga med när du väljer att trycka på den där. Elackingen är värd 250 000 kronor och du får göra det när du känner. Men vi har ju nyheter och sådär klockan 22 så att... Ja, vi kan väl börja då. Ja. Ja. Du tar den där. Ja, den går på fjärren där. Det är lugnt. Elackingen blir det inte, va? 3 miljoner blir det inte. Ska den... 2 miljoner kanske? 2 miljoner ska den stanna på. Du blir miljonär hur som helst. Blir det en eller två, eller en eller två, eller en miljon blir det inte 500. Du är miljonär, Andreas! Bra, va? Ja, tusen. Tackar! Tack! Skönt! Det är inte ont, va? Ska du titta på den där? Ja. Skål på dig. Skål. Nu har du råd att köpa mycket sånt här framöver. Ja. Vårat program är slut för idag. Det är ju en insamlingsgala som pågår 40 veckor om året för föreningslivet i Sverige. Så att barnen och ungdomarna får skor och strumpor och allt det de behöver för att kunna idrotta. Vilket de behöver idag. Hittills har vi samlat ihop 33 262 060 kronor. Med dagens omsättning så rakar vi upp till... 38 420 820 kronor. Fortsätter vi så här så jobbar vi på bra. Vi har ett helt år på oss att jobba in här. Nästa vecka är det månadsfinal. Då har vi dubbellotter och annat. Vi har 10 stycken Volvo C30. Volvos nya gullegris får man kalla det. Vi har dubbellotter så vinner man allt man vinner på dubbellott vinner man ju dubbelt upp. Så 10 000 blir 20 000 och en bil blir två bilar om man har dubbellott. Dessutom kommer Anders Ekborg och Mattias Klum hit, äventyraren. Vi ska prata om att Linné fyller 300 år och låta ut en massa grejer kring det. Nu ska vi säga tack och hej också till alla er som har tittat. Tack till Helena Bergström och vi avslutar med Rednecks! Give it up, give it up, give it up! Yeehaw! Bingolotto presenterades av Solresor och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.